stämman 2012. Det första frågan, brukar vi bestämma det på förhand? Ja. Ja. Där gjorde det känner man lite precis. Där gjorde vi ett strategiskt skifte för 2 år sedan. Dessförinnan så hade vi en uppfattning om att vi skulle komma till stämman. Vi skulle gärna överraska på stämman genom att ställa några frågor. Men vi skulle inte kommunicera det. Nej. För 2 år sedan så ändrade vi strategi, så talade vi om att nu går vi ut och så berättar vilka är våra kärnfrågor. Och då berättar vi det för media innan vi går på stämman. Och då brukar vi i samråd med de 30-35 bolagsbevakare vi har komma fram till vilka är de viktigaste frågorna vi ska vidta på stämman. Och det innebär att alla bolagsbevakare ska ta de här 3 frågorna med sig på sina stämmor.